Nabo til campingpladsen og skianlægget ligger Årsa Bjørnpark, der er Europas største bjørnepark med både bjørne og andre fascinerende rovdyr. Man kan få se djur, rovdjur i stora fina hägn i otrolig miljö. Det är ju i princip bara skogen vi har hägnat in. Så att de lever så naturligt som möjligt i stora hägn. Det ligger ju väldigt bra till i och med att vi har slalombackar och hus och så precis bredvid. Så man kan få den här helhetsupplevelsen och kunna åka skidor på dagen, kanske gå i parken på eftermiddagen. Det ligger också väldigt bra till i och med att det finns stora skogsområden så vi kan bygga stora hägn åt djuren. Parken är helt unik i sin utformning för att djuren går på kämpemässiga arealer. Helt nöjaktigt 277,000 kvadratmeter med cirka 5 km hägn. Så djuren går i den grad i deras naturliga element. Det är en helhetsupplevelse och vi jobbar jättemycket med information och utbildning. Under sommartid så har vi dagliga informationer och även en hel del maskottar som har barninformationer också. De bruna björnarna sover om vintern, men det gör isbjörnarna heldigvis inte. Det är helt vilt att vara så tätt på. Lige nu där är jag otroligt glad för att det är hägn emellan oss. Men gud, hur ser det bara ut till att de här djur, de har det gott och det är riktigt rart att se. Men det är också en kämpemässig hägn. Jeg har gået i cirka en halv time uden at se overhovedet et eneste dyr. Og så kommer jeg herop til isbjørnene, og så ligger de bare lige her.